Hej och välkomna! Jag heter Sigrid Hult Ingvarsdottir och jag skulle ha varit gästutställare hos Maria i bygdegården Bäcklösen. Men istället tänkte jag visa er lite min ateljé som jag har hemma här i Uppsala. Och så har jag en utställning i Saluhallen här i Uppsala som jag ska visa er också. Jag använder halva vardagsrummet som ateljé. Och här kan ni se lite vad jag jobbar med precis nu. Jag använder mest olja och akvarell, men även ibland kol och krita och grafit. Motiven är ofta djur och landskap, men så ibland blir det också figurativt och stilleben. Jag flyttade till Sverige för att studera klassisk konst, delvis teknik bakom att rita och måla realistiskt. Och nu har jag bott här i runt 9 år. På veckorna här kan ni se lite mina skoluppdrag. Jag växte upp på en fårgård på norra Island och jag hämtar väldigt mycket inspiration från hemtrakten som natur och djur tar mycket plats i min konst. Jag vill visa min syn på landskapen och djuren och försöker jag alltid spegla personligheten och känslorna hos djuren. Här kan ni se 2 stora oljemålningar som jag jobbar med nu. Den här är en scen från fårgården och man ser in i dalen som jag växte upp i. Dalen heter Bardadalur. Inspirationen för den målningen fick jag ifrån en gammal svartvit foto jag hittade hos min morfar. Jag har bara lagt på ett lager färg på den målningen så det behöver många timmar arbete tills den är klar. På staffliet ser ni en målning som jag jobbar med som är beställning för ett mejeri. De ville få målning av sina favoritkor. När jag målar med olja gör jag det med lager på lager. Färgen behöver torka innan jag lägger på nästa färg, så det är ett ganska långt process. Men med den metoden får man fram mycket transparenta färger och väldigt fina nyanser. Och på det sättet kan jag få starkt ljus och mycket djup i målningen. Men det är en av viktigaste saken, tänker jag, att fånga ljuset i målningen. Senaste 1,5 året har jag målat mycket fåglar med akvarell. Och där har Sverige kommit fram i min konst. Svenska fåglar som blåmesar, tallgossar och skator för exempel finns inte på Island. Men jag tycker jättemycket om dem. De är så färgglada och fina. Under vintern har jag matat fåglarna här på balkongen. Så jag har alltid tillgång till modeller som jag kan fota och få inspiration ifrån. Men nu eftersom nästan alla mina konstverk är i Saluhallen i Uppsala i ett galleri som kallas Galleri Zeitgeist, så ska vi gå där och jag kan visa lite mer av mina färdiga tavlor. Tavlor som jag hade planerat ha med på konstrundan. Hej, här är vi i Saluhallen och här håller Galleri Zeitgeist till. Och här hade jag vernissage i slutet av februari, men eftersom alla utställningar är inställda så fick jag frågan om utställningen kunde hänga kvar. Här kan ni se lite allt vad jag har gjort med. Och här är målningar som jag har målat de sista 4 åren. För några år sedan jobbade jag mycket mer med människoporträtt och islandshästar. Lite inspirerad av nordisk mytologi och valkyrier och starka kvinnor med fårpälsar på sig. Och när jag målade de här porträtterna märkte jag hur mycket jag njut av att måla fårpälsarna. När jag var i skolan i Stockholm så var det uppdraget att måla stilleben.
Och det var lite mer klassiska stilen som han ställde upp. Men jag ville ta den motivet lite längre och så jag ställde upp bara mina fårskinnar och målade en närbild av fårpälsarna. För mig är det ganska meditativt att måla ullen och formerna som de bilder upp. Jag behöver inte vara så jättenoggrann med att allt behöver vara rätt. Det är lite mer frihet att måla de här, även om de ser jätterealistiska ut. Så för mig är det nästan lite abstrakt. Den här målningen är lite min minne från min uppväxt på en fårgård på norra Island. Den kallas flotten, den flyger bort fåren. De målningarna har jag gjort ifrån gamla fotografi som jag hittade hos min familj. Och fotografierna är nästan alltid svartvita och inte så bra kvalitet. Så jag har jobbat lite med att hitta färgerna själv. Och ja. Här kan ni se lite mina akvarellfåglar och det var faktiskt de som jag hade tänkt mest att ha med till bygdegården Bäcklösa till att ha på konstrundan. Jag hoppas att ni har njutit av att titta på den här videon. Och om ni har några frågor eller är intresserade av min konst får ni jättegärna skicka ett meddelande här på Facebook eller ett e-mail. Så kan ni kolla lite närmare på min konst på min hemsida. Tack så jättemycket!